Oh, va? Nu är vi attackerade av något mer än bara poliser. Han har redan kört förbi. Varmt välkomna till Lite med en serien. Nu är det dags igen. Dags för avsnitt 3. Och som ni har tjatat sedan de tidigare avsnitten. Har ni missat de tidigare avsnitten? Checka in dem. Men yes, som ni kanske ser som en ny bil också. Där kommer en Audi. Då gasar vi som fan. Han försvann. Ja, det är bra. Vi har i alla fall en Mercedes. Oh, så vi ser som att du krockade direkt här. Mercedes C63 S. En bil med jäkligt mycket kraft. Och vår hitman har fått lite nya uppdrag av Johnny idag. Eller vi kommer få uppdragen under videons gång faktiskt. För vi har ett mod där vi får helt nya hitman uppdrag. Så då kan vi gå in i mobilen och ringa han. Så ska vi se hur det här funkar. Det är faktiskt första gången jag kör med detta. Men det ska tydligen finnas personer vi ska attackera som har vakter och grejer. Det ska vara mycket olika scenarion typ. Där fick vi ett tydligen av Johnny då. Som är våran civiltolv scout. Och det verkar vara mitt i stan. Inte lätt att plocka någon mitt i stan. För vi ska försöka vara så diskreta som möjligt. Ljuddämpare och... ja men... ja. Vi kan även få polisen efter oss och liknande. Så... så sen kan jag känna lite på mässan. Den är jäkligt fet. Och den sitter så jäkla gött i vägen. Men jag tänker vi behöver ju en jäkligt nice bil om vi ska lyckas fly från polisen. Då krävs det att man kan gassa lite. Oh, sprider inte över vägen. Sen vill man ju kanske inte ta så mycket uppmärksamhet till sig heller. Jag menar när vi kör så här typ på röjus och grejer så... ja. Fan, vi ska ta taket här. Det gör vi. Parkera helt vanligt. Så att vi parkerar mappen. Men de är precis på andra sidan gatan här och jag vill inte att de ska gå därifrån. Så vi försöker ta oss upp på taket så snabbt som möjligt. Kör på dig man. Alltså går någon snubbe upp med en kostym och så här röd slips och grejer upp och såna här trappor upp på tak med handskar och grejer, då vet man att någonting är på gång. Så vi ser hur vi tar sig upp på taket. Jag vet inte så vi får en vinkel på dem. Ja, de håller redan på att gå ifrån byggnaden. Vi måste faktiskt vara rätt försiktiga för de har vakter som kan automatvapen och grejer och då blir det jäkligt jobbigt för oss. Vi vill inte att vår hitman ska dö. Okej, så de är på den sidan byggnaden. Nu ser ni kartan också, det är bra. Shit också. Vänta, vi får ju en vinkel här. Oh, vi har typ några sekunder att ta skottet på. För jag ser att han kommer närmare och närmare här. Eller, bara de inte vänder riktning nu. Jag hoppas verkligen att det är rätt person. Jag har inte fått någon sån här signalement eller något, utan jag har dem bara på kartan. Jäklar. Spännande om vi lyckas ta det här skottet. Jag vet inte om han har några vakter, men nu måste vi försvinna som att inget har hänt. Inget har hänt. Får inte hålla oss det. Vår bil så kvar, gött. Jag vet inte att han ska försvinna. Det var det. Jag hoppas han... ja, han såg ganska död ut där. Vi måste ju se till så att han verkligen har dött, men annars lär ju vår... eller annars lär ju Johnny bli helt galen. Det borde inte vara några konstigheter. Han har inte rört sig sedan det skottet i alla fall. Vi kanske kan åka förbi med bilen, det är kanske lite odiskret. Jag vill bara se till så att han verkligen ligger ner. Han såg ganska död ut. Sen ska vi inte springa heller, vi ska gå. Ingenting har hänt. Kommer så jäkla redo liksom. Med så här mickar och grejer, jävla två stycken till de här. Det där var faktiskt rätt nice, att vi tog rooftopen där och så... ja, nej, det där gjorde vi jäkligt nice. Nu ska vi se så att vi inte krockar här. Det lär ju vara polis och ambulans och sånt på väg dit, så det är ganska... oh, han klippte heldragen linje tänkte jag säga, men det gjorde ju fan jag med. Nej, där dog spelet! Ja, men vi lyckades i alla fall med första uppdraget. Jag vet inte vad det är som gör att det kraschar så här. Hoppas inte det är den mässan. Men ja, så vi startar om och så tar vi något nytt uppdrag. Jag tycker vi kallar det där för mission complete i alla fall. Så där är vi tillbaka efter en liten spelkrasch. Det är sånt som händer när man laddar in så mycket grejer i spelet. Det är så jäkla oklart vad det är som får spelet att dö också, för det finns så mycket grejer.
Men vi får hoppas att det flyter på nu bättre än nu i alla fall. All right, vi har fått ett nytt uppdrag. Förhoppningsvis är det någon, något varierat från det tidigare. Det är som någon som går mitt i gatan. Vi bränner dit. Se vad den här går för den här matchen. Nästan ska jag fly från polisen en annan gång. Det är faktiskt ett tag som vi körde den serien nu, vilket är lite söd. Men det är... Jävlar vad den går. Den tar kurvorna så jävla bra. Ja, du åker för det. Jävligt trevlig bil. Se hur vi gör det här på ett diskret sätt då. Gick de in i en gränd precis, i så fall är de ju körda. Eller de, den personen. Jag får egentligen vänta här, men jag vill smita med. Så vi ser. All right, den här personen har livvakter, det ser jag direkt. Det är den i röd ströja där, och sen ser det massa bakom. Och det är livvakterna. All right, så vi kommer behöva tänka lite där, för de kommer skjuta som fan efter oss fort vi har tagit skottet. Drifta lite. Vi ska se. Vi ska försöka hålla lite distans till dem helst. Gick de in i den gränden här nu? Nej, de fortsätter upp på samma gata. Kommer vi ut från något annat? Det här uppkövet. Grym idé fick jag nu. Där kommer han. Jag funderar på om vi ska ta M4 någon gång. Eller M4 är det inte. Det är en karbin i alla fall. Han står och pratar i telefon. Vi kör så mycket. Eller har vi någon? Vi har ju den här. Åh, de tittar mot oss! Fan också, vakterna fick syn på oss. Jävlar, det visste jag inte att det skulle gå. Han har vapen, eller? Ja, det blev no mercy där. Men personen som vi faktiskt var ute efter sprang därifrån. Oh, vad odiskret det blev. Plus att... ja, vakterna fick syn på oss före vi hann ta skottet där. Inte bra egentligen, men nu har han inga vakter och han springer till fots. Jag antar att det är fler vakter på väg och polis och grejer. Där har vi han. Livlig area, yes, det ska jag absolut göra. Hela rutan har vi skjutit sönder nu. Och jag tror inte att skjuta ut den ljuddampan där för att vi var i bilen. Så nu får det gå undan. Det där var dåligt av oss. Fan, vakterna fick syn på oss. Och så fick vi ett nytt uppdrag direkt. Jag tror inte han förstår hur dåligt det där gick. John med alltså. Rutan gick. Jag funderar om vi ska ta ner den helt och hållet. Typ hellre det än att den är så här. Men jag har fått en ny person vi ska ta i alla fall. Som går ner på motorvägen. Kanske en bil. Ja, det borde ju stämma. Vigga sig på lite. Ja, det var rätt spännande uppdrag ändå. Där hände det lite. Jag tror personen är nere på motorvägen faktiskt. Så ska det ju inte vara egentligen. Men vi får helt enkelt avklara uppdraget ändå. Det är någon som går ut på motorvägen. Känns som att den person... Oh, den är för stor framme direkt. Ja, där. Så ska det inte vara egentligen. Oh, han har också vakt där. Nu tar jag skottet direkt. Jäklar, var vi inte satt den av. Vänta, ta den här. Där har vi livvakten. Jäklar, vad diskret det var också så här mitt uppe, helt uppe. För allt och alla. Get away from the... Ja, ja, vi ska härifrån, tror mig. In i mässan. Lite skumt att det sker mitt motorvägen, men jag antar att de tar så här random platser bara. Måste bara ta sig härifrån. Det ska dessutom finnas som uppdragen där de åker runt i bilar med vakter och grejer. Och då krävs det ju också att vi är lite diskreta. Och inte blir, att de inte får syn på oss innan det är dags. Fick vi 4100 dollar för det här, det var ju värt. Ja, jäklar vilken risk vi tog dock när jag står där med ett automatvapen, men... Ah, ja. Han var i alla fall. Vi fick en ny. Där ska de vara. De ska tydligen vara i en minivan. Ja, en liten skåpbil typ. Oj, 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 vad körningen gick. Jävligt. Så vi måste gassa kapp så vi kommer i kapp den. Hej på dig. Oh, vilka risker vi tar i trafiken då. Ja, de där snubbarna gillar ju inte oss sen tidigare. Vi har ju skjutit mot dem i något tidigare avsnitt. Och bilen kommer precis här. Men det här är inget, det här är inte ett läge att ställa sig och skjuta liksom. Det där är ingen minivan.
Där kom minimännen. Och jävla vad de körde. Han, det är bara han. Nu skulle vi faktiskt haft en civil polisbil. Så hade signalerat att han har stannat. Tatt iväg han. Och sen, ja. Skött hela därifrån. Nu ligger vi precis bakom den personen som vi ska ta. Med en trasig ruta också. Men det känns så där att ta han mitt i stan. Förhoppningsvis tar han en högre. Då kommer vi ut lite mer skogsområdet upp. Men just nu ser det... Ta en höger. Han börjar nog ana att någonting är skumt. Han kör rakt fram. Och här är en polisstation precis till vänster. Här kan vi inte ta några skott. Jävlar han kör. Och han vill typ ifrån oss. Han har väl en aning då. Fan, det här är ingen bra läge alltså. Det är om vi så fall skulle köra i förväg och ta något hustak. Men det är också svårt för han kan ju svänga av var som helst. Så... ja, nej. Inget lätt läge just nu. Ta lite sån här katsens... Under rödljusen här för det är så jävla dött. Fan, det här blir inte lätt alltså. Det vad det finns på hus. Kan jag inte ta en höger nu? För då kommer vi... Nej, jag vill inte höra. Står han och köttar där. Det finns ju många bra hustak här, men då måste vi komma föran och gassa som fan och vi är mitt i stan. Kolla så inte han har några vakter med sig nu. Kan ju vara bilar som vakter. Jag klarar snart inte av att höra på henne. Snart hoppas jag att Johnny skickar ett uppdrag mot hon. Ja, han tog en höger. Se om någon följer efter här. För det skulle i så fall kunna vara en vakt. Se lugnt ut. Kör upp mot skogen och bergen och sånt så kan vi ta. Ta inte en höger. Tack. All right. Nu börjar han börjar närma sig sin död nu. Han vet inte om det. Så vi prejar av han. Här är ett ganska bra ställe att ta han. Ja, så blev det. Sorry för det. Hon hade vapen. Så, vi alla bevis och bilen och allting tände väl på. Oh. Nu har vi fått polisen efter oss då. Nu gasar alla som fan, så nu tänker jag att vi kan gasa som fan också. För man vill ju inte såhär stå ut från mängden. Där också bilen. Nu antar jag att alla poliser och brandmän och sånt borde fokusa ditåt. Och då drar vi ut i skogen. Men det är hästar som går över vägen. Kör med kävel. Vi vill inte att det ska kopplas till oss alltså. Då blir Johnny inte nöjd. Då lägger man sig istället till 200 här och tar kurvorna. Jävlar vad det går. Och jävlar, då tar man en helikopter på väg. Fast, ja. Vi är ju redan long gone. Vi är försvunna sedan länge, så att säga. Den helikoptern där som... ja. De åker åt fel håll. Det är skönt att veta. Men det verkar som att det är lite... polisbilar och grejer som kommer dit, ja. Nej, vi drar. Så, vi lyckades... bli av med polisen där och fick ett nytt uppdrag av Johnny. Någon som är på motorvägen. Perfekt, då skulle vi kunna ställa oss vid sidan med snipern. Det gäller bara att vi... jag hade ingen bil den här gången heller, utan det är en person som är ute och vandrar där. Vilken fan tar han härifrån? Och de stoppar upp hela trafik. Ja, vi bara tar dem. Vi måste göra Johnny nöjda. Det här är inget jätteroligt uppdrag, men vi måste göra Johnny nöjda. Jag vet inte ens vem det är, vi tar balla. Vi tar vakten, de blir fan påkörda nu. Jag tog vakten också nu, det kanske var lite dumt. Ja. Ja, han bara glädde förbi, du såg ingenting. Jag måste bara ta oss härifrån. Yes, där fick vi 6500. Jag vet inte vad som avgör hur mycket vi får. Det är beroende på hur bra vi gör jobbet. Vi måste vända. Nu tror jag det är en bil vi jagar. Jag vill verkligen ställa mig upp i så här, på något berg eller uppe i buskarna eller något med snipern och så bara invänta bilen och sen ta skottet. Jag hoppas verkligen vi får något sånt scenario. Ja, vi kör mot dem i alla fall.
Ja, där blir det en bra omkörning. Undrar varför jag kuggade körkortet. Jag hade inte sån här bra bil, jag skyller på bilen. Ser. De verkar vara kvar på samma plats. Men det är typ en åtsvensk gata, så det borde inte vara så mycket bilar där. Kanske jag kör kniven en gång, eller något annat, bara för variation. Här skulle jag sedan haft ratten, fy fan vad trevligt det hade varit att cruisa de här vägarna med ratten. Är han ute och går på motionsspåret eller? Oj, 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 oj. Nu var jag så fokuserad på kartan så jag såg ingenting. Det ser ut som han är ute på motionsspåret. Vad är han ju? Ja, då får han ett litet möte där. Till nästa gång ska vi ha en sån där större, heter det G-Wagon? Är det en G63 kanske? Jag tror den heter så. Det är i alla fall en sån jag vill ha till nästa avsnitt. En sån stor Mercedes, en sån här maffiabil typ. Okej, vi gömmer bilen här. Vi är bara ute och vandrar lite med kostym här. Så råkar vi stöta på honom, så kanske vi råkar ta kniven i det här läget. Hade varit mäktigt att gå upp på den här skyltgrejen. Bara inte ha vakter nu, i så fall får vi nog tänka om. Är han själv så blir det kniven. Annars blir det nog... Han har vakter. Shit också. Ställ oss här. Vi kör MP5-man. Vi har ljuddämpare och allting på den. Vänta, vi får inte ta fram den riktigt. Och hur bra vinkel har vi här egentligen? Hon drar vapen här. Jävla vakter det var! Nu fick vi polisen efter oss. Slut på skott. Upp! Och vi kommer inte ens runt här. Ah, vi behöver ett skydd! Vi kommer ju dö. Kan få ett nytt magasin i den här. Och det är för många, det är för många, det är för många nu. Nej, han ramlar. Vi är döda. Jag vet inte vem han var, men han var på fel ställe och i fel plats. Varför, hur kunde vi inte tappa något HP när vi... Är vi gunmer? Ja, det är vi. My bad. My bad. My bad. Jag trodde faktiskt inte det var på. Varför satte jag på det förut? Ja, ingen aning. My bad. Vi hade nog, vi kan nästan säga att det där var misslyckat uppdrag för vi skulle nog dött där. Men, nu har vi polisen efter oss. Jag skulle vilja kalla det mission fail, för jag såg det var ju fan blod som fan på oss, men vi tog ingen skada. Jag tänkte bara, vi måste ju dö snart. Men ja, my bad, jag trodde faktiskt inte vi hade god mode på. Vad vi tog kurvan här. Fan, det kommer ju polisen här, men det finns bara en väg att köra. Vi kanske får lite polisjakt i Hitman-serien. Vänta, nu måste vi äkna såhär naturligt. Ja, det är ryssen också, just det! Jag körde ju stream med ryska polisen. Ja, nej, nu blir det all in. Oh, den sladdade över lite. Kör! Jag har fan ryssen efter mig. De vill man inte ha. Man måste fort därifrån. Er som inte har sett ryska poliserien. Där kör vi galna ryska poliser. Oh. Ja, där körde vi hjärnan också. Ja, motorn lever. Det är lugnt. Jag vill bli av med dem. 7000 dollar. Nu har vi inte gardman på. Förlåt att jag var på. Vi ska göra förfina vår uniform också. Eller ja, så att vi inte har blod på oss. Till nästa. Ska vi fixa till bilen med. Där fick vi en ny. Fan vad tråkigt att vi inte fått någon bil hittills. Det är roligt att jaga en bil. Eller har vi fått någon bil? Där kom minimännen. Åh jävlar vad de körde! Det tror jag inte. Ja, on to the next one. Jag vet att ni diggar här. Men vad fan lite andra... Ja okej, han kanske hade bilar till höger. Men vad fan. Jag tyckte det var onödigt läge. Där var RS7-an. Du bara sticker förbi 200. Det är trevligt att vi har lite så här bilar som cruisar runt med riktiga bilmärken. Det ger ju en liten vibe till det. Och en krasch emellanåt till spelet. Men det får man leva med. Det är också några som är ute och går på väg. Kan vi inte bara köra på dem typ? Där blir de påkörda. Oh, de har sköt någon annan! Oj, vad Mersan var bra på att köra i bergen. Tar den. Oh, jag vet inte vem var vi ute efter. Ja, nu. Så typ. Jag vet inte varför de är ute och går på vägen bara, men de håller någon plan.
Just det, där ställde vi bilen. Jag tänkte, det kan ju inte stå en bil här uppe, tänkte jag, men det gjorde det. Ni får gärna skriva en kommentar vad ni tycker. Ska vi fortsätta med de här uppdragen i nästa video? Alltså de här med samtalen, eller ska vi ta på egna? Vi kan ju också kombinera det lite. Så att det blir något specialuppdrag och sen såna här uppdrag. För de här uppdragen kan ju bli rätt roliga med tanke på att vi inte vet vart de är. Vi vet liksom inte vad som kommer ske. Shit också. Gas, för fan. Vi fick ett nytt uppdrag nu, men vi har lite problem. Oh, bilen på välta också. Sirenhjulet försvann där bak. Okej, nu har vi några här inne. Här är en väldigt diskret miljö. Här kanske vi kan köra kniven. Jag hoppas det. Jag hoppas på kniven här i alla fall. Om de är med själva. De kan dock ha vapen ändå, vilket är lite nöjigt. Jag vet inte hur långt ner är de. De ska tydligen vara här nere och gå. Vi har ju den här i fall. Nej, ta bort. Så bara avvaktar vi läget lite. Den här är ju säkraste vi kan jobba med, men det är så tråkigaste. Jag fick en det. Vi gömmer oss här bakom istället. Jag ser fortfarande inte någon komma där nere. Ta lite skydd bakom busken här. Varför har de stannat där nere? Vi kan ju bara... Där kommer han. Är han själv så kör vi kniven, tycker jag. Han ser ganska själv ut. Eller hon. Jag vet inte vad Johnny har gett oss för uppdrag här. Det blir nog ett litet knivuppdrag då. Jävlar brutalt. Det är en sån här liten sjö och någon var ute på promenad. Och så kommer vi så här. Nej, han har en vakt. Ljuddämpad pistol kanske. Jag tror mer på det alternativet faktiskt. Med tanke på att det är en vakt där med vapen. Tar vi vakten först då kanske? Eller om det ens är en vakt, det kan vara någon random. Han står som... Nej, vi kör. Ladda, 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 ladda. Ja, oh, det blev ingen kniv. Tyvärr hörni, men... Oh, jävlar, vi måste ha bilar närmare när vi har sånt där. Vi kan inte lubba. Fattar om det är en polisbil som kommer nu liksom. Jag menar, vi hade ju säkert löst det. Man vill ju helst inte hamna pang-pang med polisen. Tror man gärna undviker det som hitman. Ja, yeah. Ingen såg, ingen hörde. Vi drar. Så någonting. Jävlar, de tar kurvorna bra. Den här är helt sjukt bra. Fick vi bara 1 och 2 för det? Inte fast vi behöver pengarna, men... Nu är det något villaområde. Fan vad kul det är att gasa. Det ger ju en vibe att vi har så här feta bilar i videon när vi kör. Jag ligger det som fan. Jag tycker vi ska variera upp det lite oftare. Vad vill ni se för bilar? Skriv där nere. Är han själv nu? Nej, nu är det en vaktjävel. Ska jag använda bilen? Nej, jävlar, det är ju många ju. Jag kan bara gå ut med MP5-man då. Ja, MP5-man problem. Det är ju brutalt där. Nykta med en stor hög, alla vakter. Så. Det var inte så många som... Okej, det var ganska många här. Fan, jag vill ha något varierande nu. Inte bara de här om och om igen. Det ser vi kan få något varierande som sista. Vi kör nog en till kan vi göra. Eventuellt 2 till. Oj, förlåt, det var inte ens meningen. Oj, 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 vad vi drog på oss uppmärksamhet nu. Min klantiga körning också. Wow. Hoppa. Nu fick vi något. Testar jag så här då. Vi går igen. Och så ringer vi han. Så vi kan få någon nytta den här gången. Är det race på den här eller? All right, nu fick vi en bil, tror jag. Vet inte vilket håll de är på väg mot, men jag vill gärna ställa mig redo vid vägen. Antingen lägger vi en bomb på vägen, eller står vi redo med snipern. Eller så gör vi både och. Bara det inte kommer en bil här nu, för då smäller det. Och vi ska in där. Jag måste bara se vilket håll de kör åt.
Jag tror det var en bil i alla fall. Jag hoppas verkligen det. På med hela huset. Nu måste se vad vi kör. Den släppte lite. Jävlar vad den krämmar på upp i backen. Helt galet ju. Det känns lite som att man svävar i vissa lägen. Men det kanske vi till och med gör. Akta dig. Akta dig. Jag hoppas verkligen det är en bil. Men det ser inte så ut. Men jag vill ha någon variation på det. Ja, det skulle jag nu tycka om det här, i alla fall. Så får vi se vad det blir i framtiden. Inte ut där. Jävlar, den här mässan har fått stryka den här videon. Ja, det är några som står på vägen igen. Vi ringer upp han igen och ser om han har något annat för oss. Nu ska vi inte säga nej till Johnny egentligen. Oj, nu ringde jag så klickade. Men det verkar som att han ringer ändå, eller? Ja, det fick han. Kom igen nu, kan vi få något roligare den här gången? Minivan, all right, nu har vi en bil som kommer bakom oss. Vi ska se, kör han åt vårt håll eller kör han neråt? Fan vad mörkt det blev. Ta bort den. Eller vi kanske, nej, vi behöver ju den för att se vilket håll han åker mot. Oj. Det ser ut som att han åker mot vårt håll. Jag hoppas det i alla fall. Jag så. Fort på backen. Han kör åt motsatta hållet. My bad. Fan, jag vill ju ställa mig redo framför bilen. Så att vi har siktet mot framrutan. Nu får vi gasa så vi kommer i kapp. Vi vill ju förbi dem också. Om vi håller en 230 ner här så borde vi kunna komma i kapp. Ja, det var kanske därför de fastnade lite. Det var bil upp och ner där. Alltså vi kör fan 200 och vi kommer inte kapp dem. Och de skulle köra en minivan. Ja, kan du akta dig? Där har vi dem. Eller? Nej, det där är något annat som kör så att vi får. Nu ligger vi efter dem. Jävlar vad de gasar! Får alla låtsas att vi är ute och skojåker lite. Att de inte tror något mer om det. Nu måste vi veta vilket håll de väljer dock. Och om de väljer andra hållet så ligger vi pyr till. Då måste vi köra förbi dem en gång till. Och jag menar, det är ju ganska uppenbart att det är någonting på gång. Då vi kan ju ta dem nu typ. Snälla sväng efter här då. Ja! Ja! Där hade vi tur. Hoppas inte han såg att vi stod och väntade där. Nu måste vi välja ett bra läge här. Här har vi det, här har vi det, här har vi det. Ut, fort upp med snipern. Och så bredvid backen här. Han har redan kört förbi! Och det blev inte som tänkt. Inte som planerat. Så, vad brutalt det blev. Jag tror lamporna på den här bilen gör så att det blir mörkare typ. Oh, fick en liten touch där också. En liten trafikolycka mitt i allt. Det blev inte som tänkt. Jag tänkte att vi skulle vänta in dem och stå och hinna sikta ett tag. Men de, jävla vad de körde. Jävlar den bilen. Kan vi inte drifta lite? Fan, jag drar i handbromsen med det händer inget. Oh, polisen möter oss där. I med backen! Släcker vi lamporna på bilen. Nu är det go time. Oh, va? Nu är vi attackerade av något mer än bara poliser. Jävlar, han hade mer vakter där. Jag antar att de fortfarande är efter oss. Shit också. Och sitta en bra vinkel här. Ifall de kommer nu så skjuter vi som fan. Jag tror jag tar polisen också ifall de kommer. Vi blir av med polisen i alla fall, men den här andra vaktbilen vet jag inte. Och den var ju fan det största hotet. Men jävlar, han håller på att ramla hela tiden. Så frustrerande. Där ute är den här jäkel också.
Jag vet inte om det kommer någon. Vi kan ta en till. Nu är vi dock väldigt odiskreta, men nu är vi också ute i vildmarken. Jag menar bilen, det är kul hål på hela bilen. Trasiga rutor och grejer. Var det de som sköts på oss, eller? Whoop! Där var du. Och det ramlade lite grejer från bilen. Ja, har vi kvaddat bilen så här mycket så kan vi lika gärna ta den offroad. Jag vet inte vad de gör här ute. Är det någon som går där uppe? Då kan vi ta ett jäkligt nice skott därifrån. Vem det är dock? Förhoppningsvis hon. Nej, hon var det. Ja, vi tog vakten först och sen hon. Ja, det där gick jättefort. Skriv gärna nu vad ni tyckte om de här uppdragen. Eller ska vi ta på lite egna eller ska vi kombinera? Eller? Jag trodde inte bilen startade först. Jag bara, nej. Hur tar vi oss härifrån? Men yes, skriv gärna vad ni tyckte om det. Ska vi ta på lite egna grejer, kombinera det eller ja. Skriv eran favoritkombo så som ni vill ha det. Jag tror vi lämnar den där. Vi kanske bränner den. Den är gjort shit nu. Vi har ju fan tjänat asmycket. Kan köpa en ny sånt till nästa. Så dumpar vi alla bevis. Nej, tappa inte den här nu. Så, aj, vad ner det går. Men yes, skriv gärna vad ni tyckte om det i alla fall. Så fixar vi lite nice grej till nästa avsnitt. Precis som ni vill ha det. Vi bara ser om bilen sprängs. Ah, ja. Men i alla fall, stort tack för att ni har kollat på videon. Glöm inte att lämna like, skriva en kommentar. Så hörs vi i nästa video, så hejdå.